För de som inte vet det, vilka är Spago Nanomedical och vad gör ni? Vi är ett bolag som finns i Lund, ett biotechbolag som arbetar med att utveckla diagnostik och behandling av cancer baserat på en nanomedicinsk teknologi som vi har utvecklat. Ni har fått ett produktpatent för SpagoPix godkänt i både USA och Japan. Vad innebär det? Ja, det stämmer. Det innebär att vi har en solid patentplattform för SpagoPix och att vi har godkännande på två av de absolut viktigaste marknaderna för kontrastmedel. Ni genomförde under hösten en kapitalanskaffning. En stor anledning till detta var för att påbörja arbetet med planering och igångsättning av klinisk studie för SpagoPix. Hur har det gått? Jo, det har gått väldigt bra. Det går framåt. Det är ju en process som bygger på att vi ska slutföra vårt prekliniska program med SpagoPix, vår produktkandidat inom det projektet. Det är vi på gång med, och parallellt med slutförandet av det prekliniska programmet har vi också satt igång produktionsprocessen för storskalig produktion av materialet. Och vi har också börjat planera den kliniska studien mer i detalj. Även ett andra projekt, Tumorad, skulle accelereras i och med kapitalanskaffningen. Vad är status där? Ja, med Tumorad så är det så att Tumorad har levt lite grann i kölvattnet av SpagoPix historiskt sett här. Och vi förutser ju att efterhand som SpagoPix lämnar våra händer och där mer och mer av utvecklingen kommer att ske hos externa partners, så kommer vi också frigöra resurser för Tumorad. Vi har påbörjat den processen, men det är fortfarande så tyvärr att Tumorad står tillbaka lite grann för SpagoPix. Med det sagt så ska jag också säga att vi har två positiva saker i projektet. Dels har vi kommit en bit på väg med optimeringen av själva materialet. Och det finns ju också synergieffekter mellan projekten när det gäller själva materialet. Sen fick vi ju också besked från den amerikanska patentmyndigheten i början av året att vårt första patent inom Tumorad-familjen blev godkänt i USA. Så att det projektet börjar mer och mer stå på egna ben, kan man säga. Ni har under första kvartalet 2018 genomfört ytterligare en nyemission på 8,7 miljoner kronor. Den här gången en riktad sådan. Varför valde ni den lösningen? Man kan väl säga att tillfället uppenbarade sig. Vi ser ju gärna att vi breddar vår ägarbas kontinuerligt, och i det här fallet så fick vi möjlighet att få in en institutionell ägare med bred kunskap om just den branschen vi verkar inom, och då tyckte vi det var ett bra tillfälle att nappa på det, helt enkelt. Och avslutningsvis, Mats, kan du berätta om vad som är planerna för det närmsta året? Absolut. Med SpagoPix-projektet så är det full fart framåt mot klinik som gäller. Vi arbetar på med att slutföra det prekliniska programmet. Vi håller på att förbereda den första kliniska prövningen med SpagoPix-projektet, som kommer att bli en prövning i cancerpatienter. Och parallellt med det så jobbar vi också med produktion av material. Den sker externt, men det är mycket inblandning från vår sida också, naturligtvis. Och sen siktar vi med Tumorad-projektet på att komma så snabbt som möjligt in i prekliniska proof of concept-studier. Så det är mycket som pågår. Tack så mycket. Tack så mycket.